Vad är det ni förväntar er få ut av konferensen? Ja, varje session är ett litet bidrag till att ge kulturarbetarna och folk inom kulturen ett forum för att diskutera Europa ur det kulturella perspektivet. Vi tycker det är helt enkelt viktigt att påminna om kvalitetens och eftertankens roll i en tid när kanske allt går lite väl fort, när ytligheten lätt tar över, när banaliteten kanske ibland dominerar, för att inte säga rena dumheten ibland. Då kan det vara bra att påminna om kvalitetens roll. And so the UCP is also a very beautiful way to meet people who are also in the field of culture, to mingle with them, and also because we are not representing an institution. We are just talking about our personal artistic point of view. That's why I'm very, very happy to meet here different kind of artists and a large part of Europe. I think it was a very successful, very clever idea to create our parliament, so ECP, not just from the EU countries, to make Europe bigger than European Union is. Vilken sorts reaktioner har du hittills fått på stycket? Så vi har ju den unika kombinationen på Backa Teater. Vi spelar både för ungdomar på dagtid och sen offentlig publik på fredag och lördag kvällar. Så det är en kombination som är väldigt rolig av publik helt enkelt. Och den är ju rumsligt gjord, tillåter en slags interaktivitet, att man sitter i ett upptänt rum och man sitter på alla fyra sidor och är väldigt med i, inne i så att säga skeendet. Och jag tror att det är någonting som tilltalar en ung publik, och jag hoppas även, nu har vi fått engelsktextning imorgon, så de ska ha små displayer om sig på engelsktextning. Och sen inte minst att Ruben Östlund då, som är en erkänd, men hans film var ju, jag tävlade ju Cannes förra året, så han har ju gjort en lång förfilm som ingår i föreställningen, så jag tycker också att det är roligt att hans film är med, och det är också något som jag kan tänka mig tilltala. Så det är ju en kombination av olika. Och det är mycket musik i föreställningen, det är boxare med i föreställningen. Förutom ECP nu, vilka europeiska kontakter har du eller Backa Teatern? En person som är med här i ECP är Anja Sousa, som har en teater i Belgrad. Som jag båda spelat en pjäs med i Belgrad. Och som även har mycket kontakter, som har ett liknande verksamhet som Backa Teater. Så att hon är faktiskt med här och kommer väl nu, tror jag. Är det någonting som Göteborgs kommun har gjort i anslutning till detta? Jag tänkte på det invigningen av en ljusgata från Liseberg till Gustav Adolfs torg och sånt. Ja, vi sa nu när det kommer några europeer så tänder vi upp hela staden för dem. Och så öppnar vi Liseberg. Och så. Nej, det gör vi ju i och för sig varje år i 10 år. Men vi valde att lägga ECP just i samband med detta. Jag och Karl-Erik diskuterade när kan man... vilken helg skulle passa bra? Och då sa jag, kan de inte komma när vi ändå har alla internationella studenter tågar upp för avenyn med facklor. Vi tänder upp staden, vi visar vår fantastiska julshow. Det är Lucia-helg. Det är väldigt mycket julkultur, jultraditioner i Göteborg den här helgen. Så att, jag hoppas de ska känna sig välkomna. Vad är det som kan vara på gång inom ditt arbetsområde i Göteborgs kommun närmaste tiden? Oj, det händer väldigt mycket. Till exempel så har vi lagt 1 miljon kronor för att ungdomar som har lärt sig gå till kulturskola ska kunna få sommarjobb och sprida kulturen på gator och torg. Vi tycker ju väldigt mycket om gatumusik i Göteborg. Det kan ju en del tro någonting annat efter senaste årets debatt. Men mer gatumusik, mer kultur på gator och torg, så, och vi behöver anställa våra ungdomar. Så dessa två komponenter tillsammans kommer göra att man under hela semesterperioden kommer att kunna få lyssna på musik och på se gatuteater och annat som från skolade ungdomar i vår kulturskola. En väldigt rolig sak som kommer att hända nästa år. Vi är ju ganska nära ett större evenemangsområde man pratar om här, och lite längre ner ett kvarter bort så ligger ju Skandinavium. Man pratar ju om att bygga ett nytt sånt. Vad tycker du att det sånt skulle ligga? Vi har lagt ett uppdrag om att titta på möjligheten att bygga ett Skandinavium till. Det är ju så här att evenemangsstaden Göteborg växer och knakar. Den ger oss mer arbetstillfällen än fordonsindustrin. Den skapar mer intäkter till staten än all annan export. Så att det här är en jätteviktig näring för oss. Och
Det behövs fler mötesarenor. Svenska mässan behöver mer utrymme. Så då tittar vi på att bygga ut, eller bygga ett Scandinavium till. Är man här uppe, som är nu vid artisten, och så börjar man gå ner mot det andra evenemangstråket, så kan man ju lätt känna att här har vi kulturen och där nere har vi sporten. Tänk om vi kunde bygga ihop de här två, så att man går från Götaplatsen, tittar ner mot Bugården och bort till ett nytt Scandinavium vid Vallhalla, och fick en ljusgata hela vägen ner där. Idag ett ganska trafikknut som inte är så sympatisk att promenera på, men kan bli det med ett nytt bygge. Nya hotell, mer kontor och sånt som man kunde väva ihop och finansiera ett sånt bygge med. Så Vallhalla idrottsplats eller Vallhalla badet, alltså i det området så skulle vi kunna göra väldigt mycket mer och få ut mer, fler evenemangsområden till Göteborg. Hoppet mellan kultur och sport är ju inte så långt egentligen. Det är samma sak. Ja, det är ju ganska lika. Jag tycker att Gais har ju öppnat upp en bandyarena och en skridskoarena mitt i stan, och det är ju väldigt trevligt. Och vår förening är ju där och filmar också, så vi har ett 10 meter högt filmtorn där, så vi bevakar bandymatcher. Och vi kan bevaka damhandboll och så vidare. Men däremot får vi inte bevaka det som staten ger pengar till mycket, nämligen fotbollen. För där har Riksidrottsförbundet sålt ut rättigheterna till ett engelskt bolag. Och sedan har de sålt tillbaka detta till TV4. Så även ner på lägsta nivå, eller när Läkare utan gränser spelar fotboll på Ullevi som en förmatch, så får vi inte ens bevaka det. Och det här är ju föreningar då som får pengar ifrån staten och kommunen. Min tanke, och jag tänker fråga dig då, borde inte vara så att det fanns en mer öppenhet, att man kunde dokumentera fotboll och göra nyhetsinslag av det? Jo, alltså just fotbollen är ju ganska så tajt reglerad med svensk elitfotboll och tv-rättigheter. Jag tycker väl att det är lite väl snålt om man inte klarar av att släppa in på till exempel förmatcherna eller när det är jippon i samband med det. Men däremot finns det väldigt mycket annan idrott i den här staden som man kan bevaka. Fotbollen är väl den som är mest rapporterad om. Det pågår fantastiskt mycket annan fantastisk idrott. Så att, vi får väl försöka hjälpas åt att lyfta fram den andra idrotten. Ja. Och kanske damidrotten på ett tydligare sätt. En följdfråga är egentligen bara det att vi skulle vilja göra en nyhetsbevakning av det. Och inte ens nyhetsbevakning är det. Det är ungefär som man skulle säga att en stor tidning då hade ensam rätt på alla nyheter. Mm. Och då kan man ju fundera på om det är rätt. Ja. Nej, men fotbollen är otroligt speciell och det är också enormt mycket pengar i den. Visst är det så. Vi har en fotbollsgrupp här i Göteborg där vi har samlat alla fotbollslagen i Allsvenskan, deras supporterklubbar, Svensk Elitfotboll och fotbollsförbundet och diskuterat tillsammans med politikerna och kommunen. Alltså hur kan vi göra fotbollen bättre, trevligare? Och där i ligger också diskussionen om tv-rättigheterna. Men visst, det blir lite väl snålt ibland, det tycker jag nog.